Ja, vi har kommit fram till den tredje delen här och i den här tredje delen ska vi titta på en riktigt häftig grej som heter DataGrid. DataGrid är en modell som har varit med jättelänge och innehåller mycket funktionalitet som är jättekul att använda sig av. Kanske speciellt när man ska använda externa datakällor eller binda data till datakällor som vi ska hålla på med här idag. DataGrid är ett sätt då att skapa databindningar till en tabellbaserad layout och vi kan om vi vill, och det är det vi ska göra i det här första exemplet, skapa oss en DataGrid som då automatiskt ser till att hitta vilka kolumner vi vill använda oss av och fylla de här kolumnerna. Och sen ska vi se också lite saker som DataGrid kan utan att vi behöver skriva någon kod för det så att säga. Kodskrivning blir det i alla fall, därför att vi måste ju fylla naturligtvis vårt DataGrid med lite data och den koden ska vi göra. Men vi ska se sen att det finns massa saker som vi får på köpet genom att använda oss den här DataGrid. Så. Vi skjuter ner PowerPoint ett ögonblick, igång med Visual Studio och skapar oss ett nytt Silverlight-projekt. Vi kallar den här för Simple DataGrid. Använda stora bokstäver också. Simple DataGrid får det heta. Och i vanlig ordning så ska Silverlight husera den här applikationen lokalt sett. Så, DataGrid är en utav de här klasserna som vi inte får med så att säga i ett standard Silverlight-dokument. Så det vi behöver göra är att lägga till den funktionaliteten för att få in vår DataGrid i den här. Under Toolbox så hittar vi DataGrid här nere. Trycker och håller i musknappen och släpper in den här. Om vi tittar uppe så ser vi att saker och ting har läggs till, lagts till här. Vi får ett namespace som går till System Windows Controls Data. Och dessutom har vi fått en sån här litet DataGrid-block här och det är i det här blocket som vi ska lägga till lite saker. Modifierar det som blev tillagt lite grann. Vi skapar oss ett DataGrid. Vi ger den ett namn. XName är lika med grid kallar vi den för. Och så lägger vi lite marginal på den där också. Så. Vi har gjort ungefär allt vi behöver göra i XAML-filen för att kunna fylla den här XAML-filen med data. Och det är just det vi ska göra nu. Vi går till vår CS-fil och vi ser att vi har ett namespace som heter Simple DataGrid. Och i det här namespacet så ska vi då skapa oss en klass och den här klassen ska då ge oss den datan som vi behöver. Helst skulle naturligtvis den här klassen inte finnas i samma fil som vår design ligger, utan naturligtvis skulle man vilja flytta den här programmerardelen så att säga och lägga den separat ifrån designdelen. Men vi gör det på det lätta sättet här idag. Vi skapar oss i alla fall en klass. Vi kan väl kalla den för Grid Data. Och denna klass ska då innehålla massvis med data som vi ska få i våran DataGrid på XAML-filen. Vi vill skapa oss lite variabler här. Vi skapar oss innehållet som är namn. För namnets skull så ska vi vad det lider se till att ha get och set-metoder. Det vill säga att man kan hämta namn och vi kan sätta eller byta namn. Vi vill ha ett namn, vi vill ha ålder. Och sen så vill vi ha med kön också. Vi kan exempelvis använda oss av bool male på det sättet så om den är sann så är det en kille och är den falsk så är det en tjej så att säga. Sen behöver vi en funktion som ser till att skapa all den här databindningen.
Vi gör funktionen statisk. Så vi skapar oss en static funktion för det här som vi kallar för observable collection. Lätt att stava fel till sådana här långa namn. Och den ska då kopplas till vår klass grid data, där data av den typen som vi vill skapa så att säga. Och den ska då heta getData, den här funktionen. Funktionen getData ska då fylla alltihop med data. Och vi behöver skapa oss en ny instans av den klassen. En ny observable collection grid data. Vi kallar den här nya instansen för data. Och den är lika med new. Så tar vi och kopierar den där långa strängen istället för att chansa att skriva fel på den flera gånger om. Så där. Nu ska vi då skapa det som ger oss vår data. Och det gör vi genom att göra data.add. Och då helt enkelt lägga till ny grid data i den här. Här så fyller vi då i de här olika delarna som vi hade. Vi hade namn som var någonting. Vi hade age som var någonting. Och vi hade mail som kunde vara någonting. Och sen avslutar vi det där. Nu har vi då skapat en så att säga. Det vi vill ha är kanske 4 stycken. Så vi kopierar in det här och kallar dem för Johan Davidsson. Ålder 41. Mail är true på den där. Skapar oss en till. David Petra Säck, 38, mail true, skapar oss, ja vem ska vi ta? Vi kan ta slumpvis vald person som heter Lance Ward, 37, mail true på den också. Det blir väldigt mycket mail true här, vi tar väl en tjej också. Jane Doe. 44. Och mail är false på henne. Så, nu har vi då skapat oss 4 stycken personer till vårt data grid. Så vi har personerna till, vi har personerna så att säga i ena handen och vi har data gridet i andra handen. Nu ska vi då på ett smidigt sätt koppla ihop vår source med sin target. Och den händelsen ska då inträffa när sidan har blivit färdigladdad. Vi ska helt enkelt dra de sladdar som behövs för att koppla ihop det här. Det gör vi i vanlig ordning här uppe. This.loaded, det vill säga när sidan har blivit laddad, då händer det här. Och den här editorn är ju smidig. Vi trycker på Enter för att infoga en ny Routed Event Handler. Och vi trycker, eller förlåt, vi trycker på Tab för att infoga den där. Och vi trycker på Tab en gång till för att få den här funktionen genererad åt oss. Än så länge så kommer den att generera exceptionet att vi inte har blivit implementerade ännu. Men att implementera det här är tämligen enkelt. Det vi gör är att vi säger this.grid, det var ju namnet på vårt grid, .itemsSource, alltså källan till allt det här som vi finns i vårt grid som vi har gett namnet just grid. Allt det här ska den här hämta ifrån klassen gridData och funktionen som heter getData. Svårare än så där är det faktiskt inte. Vi har skapat oss en klass GridData,
med en funktion som vi kallar för getData. Den här getData skapar 4 stycken personer. Och sen när sidan har blivit färdigladdad här uppe så skapar vi en händelsehanterare som heter MainPageLoaded. Och MainPageLoaded-funktionen ser till att till vårt grid som vi kallar för grid ser till att hämta in data. Svårare än så är det faktiskt inte och vi kör en liten provtur på det där. Errors minsann. Vad har vi gjort fel nu? Observable collection. Dags att felsöka. Ska vi se, då har vi alltså inte fått den collection med. Då får vi ta och lägga till den. Using system.collections.objectmodel är det vi ska ha in där. Nu då. Ännu mera fel. Oj. Så länge man gör samma fel på många ställen så är det lättare att felsöka det här. Eftersom age är av typen integer. Vi har skrivit att age ska vara en integer här uppe. Och en integer ska vi ju inte ha dubbelfuntar runt för då förvandlas den ju till sträng istället. Glömde naturligtvis att skriva return data här för vi vill ju skicka tillbaka allting vi har skapat här. Return data-raden är ju den raden som ser till att all den här datan som jag har skapat här, de här 4 datamedlemmarna, de vill vi ju ge tillbaka såklart. Mycket man missar när man skriver rakt upp och ner bara. Kors, vi kom så långt i alla fall. Nu ska vi se. Så här ser en data grid ut. Johan Davidsson, David Petrasek, Lance Ward och Jane Doe har vi här i listan. Vi har åldrar på de här och vi har en ruta här för om de är killar eller inte. Datagrid är otroligt kraftfull. Det är mycket lätt att skapa mycket data och otroligt enkelt presentera dem med hjälp av ett datagrid. Om vi går tillbaka till vår mainpage XAML-fil så var det där den enda raden vi skrev för att få all den här på skärm så att säga. Så med väldigt små mått så kan vi då i XAML-filen generera någonting som ger oss mycket på skärmen. Sen så var det ju det med all inbyggd funktionalitet som finns i en datagrid också. Om vi klickar till exempel på de här kolumnerna så finns det då en inbyggd sorterare för varje kolumn så vi kan sortera på vad vi vill. I den här. Vi kan sortera på allt i den här tabellen. Om vi inte riktigt tycker om utseendet på tabellen så kan vi då om vi vill klicka och hålla på någon av kolumnerna och flytta på kolumnerna. Vi kan flytta om kolumnerna precis hur vi önskar och få den här listan sorterad på ålder i första hand eller om vi önskar ha kön först så kan vi så sortera på den först och främst eller om vi vill ha namn. Vi kan flytta om de här precis hur vi önskar. Så där, det där var en data grid av den enkla modellen och den är bra för den kan du väldigt, väldigt snabbt få upp och snurra så att säga. Plus att den har väldigt mycket inbyggd funktionalitet som till exempel sortering och så vidare. Eftersom de här rutorna är som de är så skulle vi kunna ändra även innehållet i de här texterna också. Så, det var DataGrid det för exempel nummer 3. Och nu är det hög tid för er att testa på DataGrids. Så fortsätter vi i nästa modul.